Jag vet ju inte på vilka grunder riktigt som de bestämmer de här hyrorna riktigt. Jag vet inte det. För mig så är de ju fantasifulla. Vi har betalat 3 700 kronor i hyra för en trea på 73 kvadratmeter. Här fick vi en tvåa på 72 kvadratmeter. Ska betala 3 gånger så mycket i hyra. Och det är bara hyran, alltså rätt och slätt hyran. Skulle läsa Sven Persson. Sven Persson var vår store ekonom i Jämtland. Han hade en lapp i fickan som en vers som var skriven av Alf Henriksson. Där det stod sammanträdaren. Den late sammanträder. Den late sammanträder. Han hyvlar inga bräder. Han sömmar inga kläder. Han bygger inga städer. Han hedrar inga fäder, han sammanträder.